i en ring och dansa i en ring och dansa i en ring och dansa alla, dansa alla, dansa alla i en ring. Och dansa två, dansa två, dansa två, dansa två, dansa alla, dansa alla, dansa alla i en ring. Och dansa i en ring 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 och dansa alla, dansa alla, dansa alla i en ring. Och dansa fyra och fyra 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 och dansa alla, dansa alla, dansa alla i en ring. Och dansa i en ring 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 och dansa alla, dansa alla, dansa alla i en ring. Och dansa ingenting och dansa ingenting och dansa ingenting och dansa ingenting och dansa alla, dansa alla, dansa alla i en ring. Och dansa i en ring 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 och dansa alla, dansa alla, dansa alla i en ring. Och dansa hur som helst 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 och dansa alla, dansa alla i en ring. Och dansa i en ring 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 och dansa alla, dansa alla i en ring. Och dansa i en ring, dansa en och dansa alla, dansa alla, dansa alla i en ring.